man gick ut. Ja. Ja. Ja, nej, men det tror jag att det är för... Ja, nu har du ju satt in i sig, men vinner så det är det ju. Ja, då har vi också gjort samma. Ja. Är det jag som tycker det? Ja, det är det. Han gick han som satt där. Simon kommer. Samma trilla nu.
Det är ju
man kommer till 100 då vi kör på 0. Det är bättre att vi har sätten på 0. Ja, på dagen så ska man sitta på bänken. 5 minuter ska man. Växjö tar ledningen med 2-1. Just nu målskytt okänd. Precis.